Eftersom jag blir utsett i värld i det här huset så får jag önska gästerna hjärtligt välkomna och be er gripa in på smörgåsbordet. Där finns allting mellan himmel och jord, mest jord. Här finns lite av varje, så det är bara att kapa åt sig lite bröd, suga till sig lite smör och hova till sig lite kallskut och knipa till sig lite småvarmt. Så ska jag strax skrika till om lite iskallt. Åja, åja, han så bråttom. Damerna först är han som kom in i ett oväntat slagsmål. Nu ser jag att nubbarnas mångfald har ramlat in, så nu nalkas dessa han som har 39 grader feber. Men ett vill jag säga, sup inte på tuggan pojkar, då får ni otur i kärlek och det mesta över ångstrupen. Kom bröder, låt dem oss ta supen. Den stärka kan en svag fysik, den slinker ned genom strupen och river som en tolpenspik. Helang år, sjung hopp och drallallallaj. Helang år, sjung hopp och drallallaj. Och den som inte helan tar, han heller inte halvan får. Helang år, sjung hopp och drallallaj. Då var det slut med den andakten. Smaka på grejerna, gubbar. Här har vi fin, fin glasmästarsill så du kunde vattnas i mun på en fönsterputsare. Jaså, lilla Fransson får inte gaffen i tupplåret. Nej, nej, nej. Såna där sega djur måste tas med skäl, lilla frun. För de tillhör det sega vandrarsläktet. Ja, på tal om djur så kanske vill smaka lite på skinkan. Jag känner svinet som har burit på den, så jag kan säga att den är ypperlig. Om skinkan är fri, fint. Jo, det kan lilla fröken klappa sig på. Nej, men så tråkigt, Pelle, att du kommer olycka. Vill du ha laxfärgad skjorta eftersom du lägger laxbitar innanför västen din? Du brukar alltid skryta med att du är så skötsam, men nu kommer inte hem fläckfri. Det har vi ett tydligt bevis på. Ja, tycker du grymt rätt långt, Anders. Är du torr i halsen? Vill du ha halvan? Fatta glasen då, så kommer det. Åh, du härliga brännvinstår som har kommit till vårt land för att styrka och stödja vår darrande hand. Hjälpa krymplingar upp som på kryckor hava gått, skänka mod åt den lidande kropp. Till halvan. Så roligt att vi trappt, fast vi inte dansat. Men det ska det nog bli bara i fått det här färdigt. Det är väl inte halvet, tänker jag tro. Nu ska vi dansa alltid. Musik har vi och grammofon har vi, så det är så. Högtalare, sa du. Det finns det nog. Jag är en, och får du bara lite till i dig så blir det nog inte den sämsta, tänker jag. Du börjar redan få bli inkopplad, men akta dig så att inte din fruga kommer dra ur sladden på dig. Den här skivan är inte slut nu. Men om vi vänder den här skivan så fortsätter skivan på den andra sidan skivan. Om det är någon av de närvarande som önskar lilla Tersen också, så finns det visst något kvar fastän vi lever i det så kallade brattens tidevarv. En liten fågel satt en gång och sjöng i furuskog. Han hade sjungit dagen lång, men dock ej sjungit. Vad sjöng den lilla fågeln då? Jo, att hästen den kan tagas på många handa vis. Att hästen den kan tagas på många handa vis. Men aldrig så långsamt som Bismarck tog Paris i min ungdom. Skål, skål, skål. Medan vi nu väntar på efterföljande rätterna så kan du simning spela lite munspel, så ska jag ackompanjera dig på gitarr, ja. Ja, det går bra det. Jaha. Thank you.
sluta du simling lilla, hör du, för att nu kommer tjoleplaskens mums chilibabba. Hoppsan lilla fröken, gå inte förbi min plats med det där stekfatet. För känner jag gubbarna rätt så får jag gå ut i köket och skrapa grytan om jag ska få något med annars. Ja, ni lilla frun i huset där med ögonen igen, säger jag. Men lite skoj tål att skämta med lilla frun. När jag tar allvar någon gång så är det skämt, det är med det får säga. Nej, nu måste jag sluta prata för nu ska jag äta jag också. Varför stänger du av skivan för slammen med gafflar och knivar? Det kan ni åstadkomma själva. Hej Svej, vi traps!